berättade era egna historier med erfarenhet av att nära och kära tar livet av sig. Och vad har ni fått för reaktioner från tittarna? Ja, vi har ju fått in, alltså det är många som, det finns en hel del frågor kring specifika saker här, men det är också väldigt många som har, som känner igen sig och trodde att det var bara jag. Och det här är, så här ser min värld ut och jag har inte pratat med någon. Och det gör en ju lite ledsen alltså. Samtidigt så förstår man att det finns en hel del att göra och det kan bli bättre. Det kan man säga. Det finns hopp i detta elände. Absolut. Hej, undrar en orolig stora syster. Jag undrar när man ska börja ta det på allvar. Dagens tonåringar pratar ofta om hur skolan tar koll på dem eller hur de stressar ihjäl sig. När ska man börja oroa sig på allvar för självmordstankar? Alltså det finns ju en del, det finns en uppsjö varningstecken, men det som man ska, alltså pratar någon direkt om, att, om sin egen att värdelöshet eller jag är ingenting värd och det blir ingenting och det jag gör är dåligt och sånt där. Det är någonting att ta på allvar och varför och man ska lägga sig i. Men man kan ju inte lägga sig i vad alla tonåringar gör. Jo, det kan man. Det kan man visst det. Man kan lägga sig i, då bryr man sig. Sen att man inte har lösningen på allting sånt där. Ett annat tecken är också om man ändrar sig socialt, att man drar sig undan. Om du har varit med i någon idrottsförening, du har hållit på och tränat och sen så slutar med det där. Du går in och stänger dörren. Ja, men alla säger att de sitter och spelar dator. Okej, men det kan man göra med öppen dörr eller vad som helst. Men man, där ska man som förälder, tycker jag i synnerhet. Alltså föräldrarna har ju den närmsta kontakten och, det, och ser man då ett förändrat socialt beteende. Jag var med i en grupp som jag inte är med längre. Gjorde någonting, jag är inte intresserad längre. Det är ett varningstecken. Men det är så oerhört svårt, Mikael, när du säger så. För du pratar om tonåringar. De är ju per definition upp och ner i humöret. Stänger gärna dörren från att ha varit sociala varelser. Alltså det är liksom också symptom på... Ja, precis. Nu gäller det här även andra. Så det gäller inte bara tonåringar utan beteendet som sådant. Så det ska man komma ihåg. Ja, det är svårt ibland. Mm. Det betyder inte att man inte ska försöka. Nej. Jag tänker på skolan har ju ett jättestort ansvar där också. Ja. Och att fler kuratorer, det är någonting som är superviktigt. Nu kan det vara som en kurator kanske på upp till 3000 elever. Och... jag kommer själv när jag gick i skolan att det var svårt att få en relation med en kurator, utan det är bäst om kuratorn kan vara ute i klassrummen som man liksom lär känna. Och om ett barn söker hjälp så kan man få hjälp samma dag. Inte att man liksom får en tid om 2-3 veckor utan det ska vara samma dag som är finns någonting som heter Miami-modellen som vi försöker eftersträva väldigt mycket. Och då är det fler kuratorer som behövs i skolorna. Mm. Och ju tidigare man ser ett problem, någon som mår dåligt, är så lättare att... hjälpa till helt enkelt. Så det här är en fråga som ni också driver i Suicide Zero. Ja, absolut. Som du är ambassadör för. Det är klockrena råd, alltså det tror jag mycket på. Den här modellen du pratar om, man har alltså minskat antalet, jag har läst det där också. Mm. Alltså från ungefär 18 självmord per 100 000 ner till 0,5 per 100 000 individer. Mm. En enorm genom att ha den här närvaron, precis som du säger. Vi har fått en hel del frågor om människor som har berättat om sina erfarenheter. Till exempel en orolig mamma vars man och barnens pappa tog livet av sig för snart 4 år sedan. Då var barnen 8 och 5. Men även Alex som berättar att hans mamma tog livet av sig för 3 år sedan och nu har fått barn. Och det de här undrar bland annat, de här, det är, när ska man berätta för barnen? Om hur det gick till. De har alltså inte berättat för barnen. Vad säger du, Mattias? Ja, men jag kan säga så att ju tidigare så bättre och berätta precis som det är. Och det är ingen, man säger det, människa som mår bra eller som är frisk som tar sitt liv, utan man får förklara helt enkelt. Och jag tror det sämsta är att man underhåller för barnen. Utan jag vet inte om du håller med mig, Mikael, att berätta tid som möjligt. Ja, som möjligt. Och det tror jag, alltså en 3-4-åring, det är jag tveksam till kanske, att den kommer inte att förstå. Men om man vänder på det istället, det är barn som frågar är tillräckligt gammalt för att få ett svar. Då spelar det ingen roll hur litet, vad är det som har hänt? Då kan man inte säga, nej men bry dig inte om det, lilla vän. Berätta. Mm. Så, ja. Bra. Här har vi den. Där ja. Vem kan man ta kontakt med om man som jag känner att det är oerhört tungt och svart? Jag vill inte gå upp, jag vill helst bara sova vidare. Mm. Jag inser att jag är svårt deprimerad, jag ser ingen utväg och får hemska funderingar. Om det är akut, jätteakut, då är det ju 112 man ringer.
Och om man tänker sin egen del eller om man är någon anhörig som man misstänker som är akut läge, då är 112. Men så finns det ibland på SUS Sirius hemsida på hjälp. Då finns det en del organisationer då som vi hänvisar till som är väldigt, väldigt bra. Mm. Så att man behöver professionell hjälp. Jag såg många mejlen, det är hur många hundra mejl det var som kom in här, men det är att ta professionell hjälp helt enkelt. Mm. Ja, alltså man kommer, precis. Alltså är det urakut så är det. Och sen så är det som kuratorer och alla, alltså man, den där man enklast får hjälp. Man kan prata med anhöriga kanske, och sånt där. Men att man behöver det. Men det är några saker som jag tycker är väldigt viktiga att säga. Det är att man ska komma till den insikten. Jag klarar inte det här själv. Jag behöver hjälp. Att ligga och vara deprimerad. Här är någon som förmodligen har kontakt med psykiatrin. Det finns hjälp att få. Det finns bättre mediciner nu än det fanns 1980. Så att möjligheterna finns. Vi har en hel del vapen mot det här. Det används inte. Vi vet vad vi ska göra, men vi gör det inte. Men, så att säga, men många, man måste förstå det där, att det finns hjälp att få. Och i synnerhet för tonåringar och skolor. Det finns hjälp. Det är upp och ner lite ibland. Man behöver prata och sånt där. Men jag tror det är viktigt som du säger, Micke, att det är viktigt att känna till att det är lika naturligt och må dåligt som må bra. Och många tror som att alla mår så jättebra hela tiden. Då tänker man så fort man mår dåligt att det är som fel på mig. Men att det är naturligt att må dåligt. Och liksom det är hela tiden går det så för alla människor. Och tyvärr tror jag att sociala medier har gjort det värre där. Då. Att alla verkar så lyckliga liksom på Facebook och Twitter och allting. Och lägger oftast upp bara positiva saker. Ja. Så att det är naturligt att må dåligt. Sista frågan. Jenny skriver ju om samma sak här. Hon är trebarnsmamma, gift, har jobb, hus. Men är helt slut. Orkar inte längre. Har gjort 2 självmordsförsök och misslyckats. Ingen runt mig vågar prata. Min man tar på sig att det är hans fel. Vad ska jag göra? Ett klockrent exempel på hur hon kommer inte att klara att reda ut det här själv. Det här finns alltså. Jag har själv känt i min situation att jag har känt inte att jag ville dö, men det var inte att jag ville inte leva. Det var meningslöst. Men vilka effekter får det då? Man har barn och sånt här. Här måste de ta hjälp och de måste göra det tillsammans. Det här är inte hennes problem. Det här är deras problem och det blir inte liksom bättre, utan här är ju någon, man blir ju ledsen när jag läser om det här. Det här är allvarligt och det finns mängder av varningssignaler här. Ta hjälp professionellt och gör det tillsammans. Mattias och Mikael, tack för att ni berättat och för att ni svarat på några få av de frågor som har kommit in. Man kan ta hjälp genom att använda olika saker till det. Precis, det finns nationella hjälplinjen. Telefonnumret dit är 020-22-00-60. Och jourhavande medmänniska som finns på 08-702-16-80. Vi har låtit numren rulla i bild under samtalet och vi lägger också ut dem på vår hemsida tv4.se. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Tack.